Männer, wa? Ja. Ja, das war schön. Beide. Ja, tau den. Ja. Simon. Tak, tak, tam idziemy. Jego dit. Książę. Princen. Oj, oj, oj. Co ten dziadek? Hem, sutę wde. Ede Simon, sutę. Simonek? Ja, backa. Ja, håll den och kör. Woho! Kan du? Kan du, Emma? Är du rätt? Morfar hjälper dig. Kan du också? Kan du också? Klara, färdiga, kör. Nej, men... Nej, du kan inte ramla där. Nej. De gjort att så hon inte kommer. Vill du? Är du rädd? Jag kör någonting. Ja. Aj, gud, det var... Ja. Upp med fötterna. Så ja. Och backa. Ser du? Om du går lite fortare, då klarar du det. Är det okej? Simon? Radione? Tak. Simon, daj ty chcesz to... Trochę cię tutaj też. No, idź. Tutaj. O, tutaj. To nasze, nie? Nasze. Simon. Och ge mig lite mat. Jag får morfar puss med. Morfar får också puss. Ge lite till. Oj, oj. Och klappa. Vad det blir muslor? Aha, det blir vatten, tack. Hopp. Banka på. Finns inte vatten. Thank you.
Aber ja, kommt die Funken ja. So ja. Sei du. Da musst du auf andere Seite. Vai, Prinzen. Der ist ihr Ding, der. Der ist laut. Der ist laut, der Borta. Jak se ładnie usiadł ty. Pem się ten. Burfar? Burfar jest w stóra, si tady. Masz, prawda moc.